Hej, det här är nyheter från VK. Västerbotten är det län i Norrland som har flest fartkameror, 61 stycken. Och under 2015 fastnade hela 9168 fartsyndare på bild. Kamerorna som fångade flest var de på sträckan Bygde och Lillåbron. Men bara ett fåtal av de farare som fotas får betala böter. Har vi smuts på vindrutan eller det är solblänk eller det är snöfall, då kommer bildkvaliteten att påverkas. Och så har vi då inte en bra bild, då lägger vi ner ärendet helt enkelt. Vindelns kommun har lagt stora mängder uppsamlad gatusnö i sluttningen längs Ökbäcksvägen. Nu oroar sig flera Vindelnbor för att förorenad snö ska driva med Ökbäcken och rinna ut i Vindelälven. Det luktar miljöskador lång väg, säger en av dem till VK. Det är förbjudet att dumpa bortplogad och förorenad snö så att det kan skada vattenmiljön i vattendrag eller sjöar, även om det går att söka dispens hos länsstyrelsen. Någon dispens har däremot inte Vindelns kommun. Imorgon torsdag drar Umeå Open igång och festivalprogrammet är fullsmockat. Det handlar om över 50 spelningar på olika scener i Umeå. VKs nöjesredaktör Evelina Åberg har koll på vilka spelningar du inte får missa. Mer om det i inslaget. Ikväll är det dags för den femte matchen i SM-semifinalserien och Dalen tar emot Linköping. Efter det senaste mötet mellan lagen kallade en Linköpingsback IBK Dalen för Sveriges bästa lag utan energi. I dagens avsnitt av Slutspelsextra får han mothugg av Dalenbacken Mattias Ljunggren. Över 360 förskolebarn i Umeå fick på onsdagen se en bioteater om vikten av att vara vänner och respektera varandra. Det blev en succé och särskilt poppis var det när barnen själva fick ställa sig upp och dansa. Längre inslag om det jag tagit upp i VK100 hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!